Hej och välkommen till Induos YouTube-kanal. Idag ska vi utforska någonting superspännande tycker jag. Ett klimatpaket mini byggd på en IoT-sensor. Vi kommer gå igenom en unboxing och inställning av den här IoT-sensorn. Så låt oss dyka rätt in. Det här klimatpaket mini byggt på Accurate-sensorn är en enkel och nyckelfärdig lösning för att du ska kunna övervaka temperatur och luftfuktighet i realtid. Vi inkluderar allt du behöver. Du har med dig plattform, du har med dig presentation av data, simkort, allt för att komma igång med en smidig start. Så du betalar bara en fast månadskostnad för både hårdvara och abonnemang, vilket ger en extremt kostnadseffektiv och smidig lösning. Den här sensorn, den är byggd på en svenskutvecklad plattform och det här gör att sensorerna är anpassade för svensk miljö och mätning utav temperatur och luftfuktighet. En sensor som är ansluten antingen till batteri eller till nätaggregat. Så då öppnar du försiktigt förpackningen och tar ut enheten. Och den här enheten kommer du att behöva ansluta batteriet på. Så om du börjar med att placera enheten på ett bord efter att du har tagit av gummisnodden och skruvpaketet, så lägger du den då med framsidan neråt. Och så öppnar du försiktigt baksidan på produkten och var försiktig med alla lösa kablar så att de inte hoppar ut. Sen ska du ansluta batterikontakten och det här kan vara lite pilligt, men den går bara på ett sätt på kretskortet. Därefter så slår du på strömbrytaren så att den är i läge på, vilket är enligt bilden. Sen sätter du försiktigt tillbaka baksidan, se till att inga kablar hamnar i kläm. Öppnar skruvpåsen och skruvar fast de fyra skruvarna i hålen här. Och det är allt du behöver göra. Så om vi tittar här på enhetens undersida så finns det en QR-kod. Och den här QR-koden den kan du använda för att med hjälp av din mobiltelefon aktivera plattformen. Så du scannar den här QR-koden och då kommer du in till en login-ruta där du anger lösenord. I paketet finns det också en guide hur du kommer igång med din mobiltelefon eller hur du aktiverar enheten från din dator. Tips från coachen. Mycket enklare att aktivera den från mobilen än från datorn. Så jag tycker att du istället ska jobba med att scanna QR-koden, sätta lösenordet. Sen kan du naturligtvis logga in från din dator i alla fall. Men just själva aktiveringssteget mycket lättare på mobilen. Och naturligtvis kan du också se data både på mobilen och på datorn. Här i plattformen så hittar du information om temperatur, luftfuktighet och väl sensorn har rapporterat en del så kommer du också kunna se temperaturtrender och luftfuktighetstrender. Du kan se batteriladdningen vid senaste uppladdningen och när sensorn senast var uppkopplad. Du har också möjlighet att placera ut sensorn på en karta och här går det då att se om man klickar eller för musen över här var sensorn senast har för inrapporterade värden. Vill man flytta på var den här sensorn ska vara någonstans, då kan man välja något som heter drag and drop mode och bara trycka på finish så har man flyttat sensorn. Under avancerade inställningar, här kan du då mäta hur ofta sensorn ska mäta på dagtid och på nattetid. Du kan också definiera när dag och när natt börjar. Så sensorn kommer att mäta de här antalet timmar mellan varje mätning, dagtid respektive nattetid. Du kan också aktivera eller inaktivera mailnotiser. Och om du då skriver in en mailadress här så kommer plattformen att meddela dig när värdena har gått under eller över respektive satta gränser. Och vilka gränser som är satta, det kan du läsa mer om på vår hemsida. Normalt sett så är enheten laddad när vi levererar den och då behöver du inte göra så mycket mer än att vänta. Den här enheten den lagrar ett antal mätvärden innan den skickar upp dem till plattformen. Så det kan ta ett litet tag innan du faktiskt börjar se mätdata komma in till din plattform. Om du skulle vilja ladda det inbyggda batteriet så ansluter du helt enkelt strömmatningen till enheten och väntar ett tag. Enheten den laddas kontinuerligt men den stängs av efter 48 timmar när den garanterat är full.
Om din enhet börjar lysa orange, då det ser du genom att ledden här lyser med ett fast orange sken. Då behöver batteriet laddas. Då ansluter du återigen laddaren till kontakten och kopplar in den i nätaggregatet. Den här enheten kommer inte att koppla upp sig förrän efter ett tag när batteriet håller på att laddas. Den kör en självcheck efter ett litet tag. Och då kommer den orangea lampan att slockna. Men det här kan ta 24 till 48 timmar beroende på hur urladdat batteriet är. Tänk också på att batteriet kan inte laddas när det är för varmt eller för kallt runt omkring. Och temperaturspannet från ett par plusgrader upp till runt 45 grader. Det är det temperaturspann som den här typen av batterier får laddas. Och utanför de värdena så kommer enheten inte att acceptera laddning. Det var inte så mycket mer än så där jag tänkte berätta för dig. Utan du kan antingen ansluta den här enheten kontinuerligt till ett väggtak eller använda dess inbyggda batteri. För mer information om hur man anpassar visningen av data i vår plattform och så vidare så finns det en annan video om det. Det här är allt du behöver göra för att komma igång med Klimatpaket Mini. Tack för att du var med oss och glöm inte att ge oss en tumme upp för videon om du gillade den och prenumerera jättegärna på vår kanal för att få ta del av ytterligare uppdateringar i framtiden. Tack! Hej!